What up, bitches? Oh, yeah, no. Say hey. Om man prenumererar på kanalen kanske man märkte att det kommer ut fyra stycken videos idag istället för en. Det är inte för att jag blivit tokig eller fuckat upp mitt släppschema. Jag testar ett nytt format på kanalen. EN REACTION PODCAST TYP! Eller vad eller whatever. Basically så reagerar jag på flera olika saker i en och samma video, en lång jävel. Och den här videon som du precis har klickat på är en del från den podcasten, alltså ett klipp. Ska du ner? Så att ni som vill konsumera mina reaction videos som en vanlig video kan göra det på det här sättet. Och ni som vill se den fulla episoden hittar länken till den i beskrivningen nedanför, den kommer även länkas i slutet av videon. Tillsammans med de andra klippen från samma podcast. Jag hoppas ni ska tycka om det. Ge er feedback i kommentarerna, jag uppskattar den. Okej, okay, nu börjar klippet. Jag tänker såhär, vi börjar med något fucking obehagligt. Är ni redo? Ni är inte redo kan jag säga. De som varit med på kanalen länge. Shoutout till er, gäller supporters ni eh, Kanske kommer ihåg att jag har gjort videos eh, där jag tittade på så här tecknade figurer som folk, som någon 3D artist hade gjort i 3D som skulle se så såhär, såhär ser liksom de här tecknade figurerna ut i verkligheten. Fett obehagligt, alltså otroligt obehagligt. Det har kommit upp en ny sån. <laughs> jag har hittat ett nytt sånt inlägg. För fyra timmar sedan laddades den upp. Artist comes up with cursed imagery. As he tries realistically recreating the Simpsons characters. It is a trip kan jag säga. Ni ser ju håret sticka upp här nere. <laughs> det är <inte> var. <laughs> Det är så fucking obehagligt! För det första, de han kan ju inte göra dem gul-gula gula, antar jag de att han försöker göra dem någon form av mänsklig hudton. Men det, det ser helt fucking galet ut. De ser ju fortfarande inte mänskliga ut, de ska vara realistiska. Men det ser ju inte realistiskt ut, de ser ut som fucking monsters. Also. Justin Timberlake is forced to take care of his kids at all times due to the quarantine, says it's not human. <laughs> And some parents are outraged. What? Justin Timberlake tycker du inte är not human att han hand om dina egna barn? Oh, fan, jävla nice. okej okay, skit skitsamma. Oh my lord, this is... Det är för nära! Det är alldeles för nära! Men ja, jag fattar ju vad de menar med att skulle säga det skulle se realistiskt ut. Jag menar, han har ju gett dem porer och väldigt stora ögon. Men usch, det ser ut som typ, aj, jag vet inte, det ser ut som en blandning mellan jokern och någonting för jag alltså om man håller för, nu, nu får ni göra detsamma på typ er telefon eller er, j, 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 tänk bort munnen, alltså håll för munnen och titta bara på ögonen. Ganska fina ögonen då. ser ut som någon som hade kunnat vara liksom snygg, typ. Och så tar man upp, <laughs> och sen <det> är det bara, <laughs> what the fuck, <laughs> oproportionerligt, ja, han gav mig till och med blåa ögonbryd Men, usch. Uh. Ja det är ju, alltså ja, usch, oh, det ser ju ut som någon lärmodell, basically. Jag är, oh, man kan inte och vrida på den och säga... det här ser ju ändå mänskligt ut, jag menar, när vi ser det här bakifrån nu, det ser ju ut som en mänsklig kropp, alltså hade jag bara tittat snabbt hade jag tänkt att det var en människa. Och så är det så, <laughs> så skrapar man upp, så är det this fucking shit. Har jag även små videos till, jag vet fan, jag vet inte om man visar exakt hur de är byggda eller om det bara är liksom Typ filmat. Okej okay, så han flyttar ju kameran runt i 3D-space nu så nu kan vi se dem tredimensionellt. Åh oh, herregud. Du ser ju dock ut som en människa! Nu är inte hudtonen så jävla skev. Jag menar tittar vi nu, nu med nu är det ju ganska normal hudton ändå. Men här uppe var den så jävla grön. Men det ser ju typ bra ut här. Det är fucked up! Det är så sjukt att man kan, tänka att någon, jag förstår inte folk som är duktiga på det här, min kompis Teo, han håller på med sånt här, han, han modellerar ju inte Simpsons figurer, men han är 3D, han är bra på 3D. Du modellerar ju det på något vis, och liksom bygger ju upp det i datorn, men jag kan inte, jag kan inte grasp <här> hur fan man gör det? Hur kan man modellera det här i datorn? Det är inte sjukt! Alltså jag fattar fatta att någon kan göra det, jag förstår ju det, alltså jag har ju sett det, men det är fortfarande helt sinnessjukt, alltså det krävs ju så kraftigt, mycket skills. What the... Ja det är vidrigt det. har är ju flera karaktärer, vi kan titta på de andra. Här <laughs> har vi Bart. Återigen, vet jag inte riktigt hur realistiskt jag tycker det är. Det är ju fan obehagligt. Det är ju is a human face. Håret är fan retorik, men annars... Det är så, han har ingen hairline, så man vet inte riktigt var slutar hans hår. <laughs> alltså när man tittar på Bart är ritad så skulle det ju vara som att det här är hans hud, att hans huvud är tagget. Jag är glad att han inte gjorde det dock, för det hade fan varit obehagligt om han hade ett huvud. Håret är bättre, men det är fortfarande riktigt jävla bad. Knubbig näsa, fast det har i sig och de har rätt mycket överbett, så att jag antar att detta, och örat sitter ju långt ner, så att jag antar att det är så här. hade det varit en människa hade det sett ut så här. Men det är ju... uff, Fy! Nej! Vänta, zooma in på det som alla för. Usch! Fy fan, jag ja, I, I guess. I don't like it though. Det här är jag ju inte för alltså. Usch, det är så vidrigt! De är så vidriga! Här visar han hur han har gjort det, här kan vi se själva... Åh oh, jävlar. Oh my goodness. Det är ju bisarrt det jag vet inte riktigt. <laughs> det är ju... Uh... Nej, oj! Jävlar han har fastnat satt små hår, eller? Jag hoppar tillbaka. Nu hoppar vi frame for frame för att titta på de här små håren som var där. Det här är liksom skalpen. Det här är hår, det här är liksom textur i skinnet. Imponerande då, är det, det level of detail måste jag ändå ge honom. Okej, okay, så här har vi hur den, här, hur den ser ut. Jag hoppar tillbaka lite. Här har vi själva modellen ser ut när det inte är på. Det blir ju inte bättre, det blir det ju inte. Det är doesn't sell it. Det är jävligt obehagligt. I don't like it. Att man kan modellera det här, att man orkar göra det. Fan. Props till er alltså usch vad den ser ut, så som en fucking demon. Homer, vad var det vi hade här nere? Här har vi andra han har gått. som inte ser så fucking äcklig ut. Den här ser ju typ, det här skulle ju typ kunna vara... Alltså när man tittar noga, när man vet om det, då ser man ju att det är 3D. Men om man bara skulle titta, om jag bara hade sett den här bilden snabbt, då hade jag inte sett att det var en 3D-figur. Man ser ju, här ser man ju utan tvekan, för den här texturen är lite sådär, men annars... <laughs> usch. <laughs> De här som är nästan här tecknade figurer ska ju inte se ut som människor, det blir ju inte rätt. Den här ser man ju också nästan, nästan lite målad ut. Snön är inte så jävla trovärdig heller. Men fortfarande, det är ju fortfarande 3D-gubbar, det är helt sjukt. Det ser ut som någonting från typ ett TV-spel. Det är jävligt impressive ändå. Ja, cool. Det var det jag skulle visa från 3D-gubbarna.